Kan du hoppa igen? Ja. Får jag se. Hopp, hopp. Oj, kan du göra kullerbytta? Du. Ja. Oj, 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 oj. Kom igen. Jag hjälper dig. Ställ dig upp. Ställ dig upp. Så ska jag hjälpa dig. Oj, nu gör du ut här. Åh, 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 åh. Tycker du det är roligt att göra konstar? Ja. Va? Ja. Tycker du det? Du kanske kan önska dig en gympamatta i julklapp. Ja. Och en studsmatta kanske? Ja. Vi får se om tomten kommer. Tomten kommer. Tror du det? Ja. Jag måste bygga på. Tomten! Gubben! Ja, vi får väl se. Så du kan göra mer gymnastik. Kan du säga gympa? Gympa. Hej och välkomna tillbaka till vår YouTube-kanal. Nu är det bara 2 månader kvar till julafton. Jag firar det genom att ha en röd tröja på mig, visst. Men i alla fall, låt oss prata om julen. Jag tycker om att handla julklappar och det behöver inte vara något stort utan bara någonting som någon kanske har nämnt. Typiskt, jag måste köpa en... sån här snöskrapa till bilen. Nej men alltså bara en sån enkel grej. Men som någon har nämnt så att man lägger det. Så att det blir liksom en tanke bakom julklappen. Sånt tycker jag är jätteroligt. Ända sedan jag har varit liten så har jag verkligen älskat julen. Jag tyckte att det har varit så mysigt. Vi har alltid firat 2 gånger. En gång hos mormor och en gång hos farmor. När jag tänker på jul då tänker jag på. Typ såna här. Vad heter det nejlikor? Jag vet inte. Men sådana där man trycker i apelsiner så att det ska lukta lite juligt. Det gjorde vi alltid tillsammans med min farfar. Jag tänker också på när vi samlas hela familjen liksom. Och det var så mysigt. Och man sitter där och tittar på kalanka och äter lite julgodis och snacks och sånt. Sen äter man julmat. Och sen så sitter alla barn och väntar på tomten och bara... Och sen kommer tomten och sen leker man med sina julklappar som man har fått. Umgås ännu mer, äter gröt. Liksom man ville aldrig att dagen skulle ta slut. Men det var så enkelt att vara liten när alla runt omkring gjorde allting. Nu är man själv vuxen och jag har under de senaste åren känt lite stress. Vilket är hemskt för att det är den bästa högtiden som jag vet. För att det är julklappar som ska inhandlas och det är julmat som ska göras. Jag vill ju göra det här och jag vill gärna kunna bjuda hit familjen. Jag vill kunna bjuda på maten och jag vill liksom att det ska bli en fin julafton speciellt för Milan. Så att han minns julafton precis som jag minns den. Med goda minnen liksom. Och då har ju jag börjat tänka på vad behöver Milan och vad tycker han är roligt att leka med. I alla fall så har jag fått en jätterolig utmaning av prisjakt.nu. Jag ska göra en liten julklappslista och se hur mycket jag kan spara genom att hitta priserna på prisjakt istället för att bara ta första bästa butik. Och sen så tänker jag att ni ska få se vad vi kommer att göra för de pengarna som blir över. Och detta är då ett samarbete tillsammans med prisjakt. Jag tänker att vi behöver ta en liten runda in i Milans rum för att se lite vad det är som han faktiskt skulle behöva. Då ser det ut så här. Han älskar sitt kök. Men ni ser ju att han har redan så mycket grejer. Så att det känns inte som att han behöver fler köksgrejer just nu. Han får först leka färdigt med detta liksom. Han älskar böcker såklart. Och här ligger med, alltså detta är så tråkigt. För att här ligger mest liksom bebisleksaker. Och det vill jag faktiskt ändra på lite. Jag vet ju att Milan han... tycker att det är jättekul när han får hjälpa till att skriva och hamra och fixa och dona. Och vill gärna hålla på med skrivmajsen på en pappkartong. Och skriva där på. Vilket han såklart får. Men jag tänker att det kanske skulle vara lite bättre om han skulle få en egen liten verktygslåda.
Jag är ju ett fan av träleksaker. Jag tycker att de håller bättre och jag vet ju att det är bättre för miljön. Jag tycker hellre att Milan ska leka med träleksaker. Så då kan vi se här, vi kan gå in på deras app som vi har här, Prisjakt. Så trycker vi in på appen. Så kan man redan här liksom trycka in vad för kategori man skulle vilja ha. Och då trycker jag in på barn och leksaker, såklart. Inga riktiga verktyg här. Leksaker. Och här finns ännu fler kategorier. Och här finns faktiskt den som heter träleksaker. Så jag tycker att vi trycker in på den direkt. Och här då kommer alla leksaker som ni ser upp som de har i trä. Eller som de har priser på i trä. Och då kan man trycka här på filter. Trycker vi visa alla. Och här finns till och med en längst nere som heter verktyg. Trycker vi in där, tycker jag. Och kolla, kolla, kolla. Här har de liksom tagit fram priser på hur många olika verktygslådor som helst. Den här tyckte jag jättemycket om. Zebraverktyg. Jag tyckte de var jättefina och fina färger. Och här kan ni då se priserna från de olika butikerna. Nätbutiker. Då känner jag lite så här att jag har aldrig handlat på Blå Elefant för, men jag har handlat på både Babyshop och Lek Mer. Så därför tänker jag nog välja det priset som är 10 kronor dyrare. För att jag känner till hemsidan. Och det tycker jag är bra att man kan välja faktiskt. Jag vill också bara visa er det här. Här kan man då se vad den har kostat. Och då ser ni här, ska vi se vad den har kostat. Nu har den ju kostat, oj oj oj, hela september har den bara kostat 199. Och plötsligt så kostar den 259. Som sagt, det är ju faktiskt 2 månader kvar till julafton. Så att jag tror att jag ska bevaka priset. Och då trycker jag här, bevaka pris. Och då så kommer de skickas via mail när priset uppdateras på någon av hemsidorna. Och det tycker jag är så himla smidigt, för då kan man liksom ändå följa priset och ändå känna att jag gjorde ingen dålig affär. Och skulle den inte sänkas tillbaka innan jul och man ändå vill ha det, så vet man att det finns för 269 kronor liksom. Men jag hoppas ju självklart att det ska sänkas, att jag kan spara så mycket pengar som möjligt, så att jag och Milan kan göra något roligt tillsammans. Och det ska verkligen bli så spännande att se hur mycket jag kan spara. Vill också nämna att jag länkar till en julklappstipslista här nere i beskrivningen som Prisjakt har gjort. Och jag har kollat igenom den listan och jag hittade massa bra grejer som jag längtar till att jag kan visa för er och visa hur mycket jag sparade. Så hoppas att ni gillade denna videon och hoppas att ni ser fram emot nästa video, vad vi ska göra för pengarna som vi sparade. Och lycka till med era julklappslistor. Och tack för att ni tittade på denna videon och fortsätt prenumerera, gilla och kommentera, så ses vi snart igen. Hejdå!